Fortsätter vi att prata om fel i vara som ett avtalsbrott i köplagen. Och vi har ju tittat på vad som är ett fel, vad som är att anses vara ett fel i vara. Och nu ska vi titta på när görs bedömningen, alltså vid vilken tidpunkt är det som det bedöms vara ett fel. Och alltså köparen har rätt att kräva någonting utav säljaren, för det är det här kommer att mynna ut i till slut sen. Och då fortsätter vi här. Ja, vi pratade ju nyss här om undersökning av varan och så, 20, vad som är fel i 17, 18 och sen så har vi 19 befintligt skick och 20. Så vi fortsätter liksom, vi bara följer ett steg till här och tittar på avgörande tidpunkt för bedömning av om fel föreligger. Och då har vi 21 paragrafen. Frågan om varan är felaktig ska bedömas med hänsyn till dess beskaffenhet när risken för varan går över på köparen. Beskaffenhet när risken för varan går över på köparen. Det betyder att det finns en koppling till begreppet riskövergång här. Och det ska vi titta lite närmare på vad det innebär. Och så står det så här, säljaren ansvarar för fel som funnits vid denna tidpunkt även om felet visar sig först senare. Det betyder att det måste inte vara så att jag ser felet precis när jag får varan. För, ja, vi ska titta på det snart, vad riskövergången är eller, och så. Men jag kan upptäcka felet senare. Men det går på något sätt att härleda till att det här felet måste ha funnits när jag fick varan, alltså när risken gick över till mig som köpare. Så då spelar det ingen roll egentligen i det här hänseendet då när jag upptäcker felet. Sen kommer det ha betydelse i alla fall, men så länge felet fanns, eller förutsättningen för felet fanns vid köpet, vid riskövergången som vi kommer titta på. Jag går händelserna lite i förväg ibland här, men va, då är det fel i alla fall. Så det måste, och det här kanske jag ska skriva, ursprungligt fel talar vi om här. Ursprungligt fel. Det är alltså bara ursprungliga fel som fanns vid köpet som fanns vid riskövergången som går att hävda som fel. Jag tror vi stannar där med första stycket faktiskt. Ska man se. Ja, vi kan säga här någonting också förresten. Garanti. Det kan vi faktiskt säga. Att om det är så att försämringen sker efter riskövergången, alltså när risken går från säljare till köpare, men säljaren har lämnat en garanti om en viss kvalitet, en viss någonting. Ofta gör man ju det under en viss tid. Ja, då är det också att betrakta då som ett fel som går att göra gällande senare. Och alltså, då behöver det inte betyda att felet egentligen fanns där vid riskövergången. För har säljaren lovat en viss hållbarhet på det här, så ska det vara som om felet vore ursprungligt, även om det upptäcks senare och faktiskt också har uppstått senare. Ja, men det 21 paragrafen är väldigt viktig här för att definiera då tidpunkten för vad som är fel. Att det måste som huvudregel då göras med bedömning utifrån beskaffenheten, alltså skicket eller vad det nu kan vara på varan vid riskövergången. Och då måste vi titta på det här med riskövergång. Och då får vi scrolla tillbaks lite grann. Och prata igen här. För
Jag har nog en annan film här där jag pratar lite grann dröjsmål som det andra avtalsbrottet. Då pratar jag också om de här paragraferna som vi kommer att prata om nu. Nämligen varans avlämnande, och då har vi två typer av avlämnande, och det är hämtningsköp och det är transportköp. Vid hämtningsköp så ja, det är ju det vi tänker oss att man åker, alltså till köparen åker till säljarens affärsställe och får varan i sin besittning, alltså får varan direkt på plats. Det är ett hämtningsköp. Då gäller det här, varan är avlämnad när köparen har tagit hand om den. Så varans avlämnande blir ett viktigt begrepp här. Riskövergång, varans avlämnande, två jättecentrala begrepp i det här hänseendet. Hämtningsköp, ja då är varan avlämnad i samband med att köparen får den i sin besittning i säljarens normala affärsställe kan man säga. Transportköp däremot, ja, då har vi lite olika alternativ på när varan är avlämnad. Vi kan börja med att titta på första stycket som vi har här. Och där har vi en lite konstig formulering. Så här, inom en och samma ort eller inom ett område där säljaren vanligen ombesörjer transporten av liknande varor skall varan transporteras till köparen. Men det görs inom en och samma ort. Vi snackar någon slags geografisk begränsning här. Eller inom en geografisk begränsning där säljaren normalt sett sköter transporten utav de här varorna. Då sker avlämnandet när varan överlämnas till köparen. Här tänker vi oss ett normalfall där det är så att det är säljaren som på något sätt kontrollerar själva transporten på så sätt att de har liksom sitt nätverk av transportörer och så kanske. Lite svårt att definiera exakt vad som gäller här och exakt vilka gränser som räknas inom en och samma ort och så. Men vi behöver egentligen bara konstatera att det finns ett par exempel på där en transport av varan där risken inte övergår, eller där avlämnandet, vi är där fortfarande, där avlämnandet inte sker förrän köparen får varan i sin besittning. Och det är då ett sådant exempel är när varan transporteras inom en begränsad geografisk yta kan vi säga då. Sen har vi då i andra stycket där har vi i annat fall. Om varan i annat fall ska transporteras till köparen och annat inte följer av ett leveransklausul eller av avtalet i övrigt så sker avlämnandet när varan överlämnas till den transportör som åtagit sig transporten. Ja, det blev lite mer där än vad jag hade tänkt, men det spelar ingen roll. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Alltså att, förutom då, om det inte är så att det här sker inom en begränsad geografisk yta och där säljaren normalt sett sköter transporten. Ja, om det är ett annat fall, alltså att det är en längre sträcka eller vi tänker oss kanske också att det är mer köparen som kontrollerar transporten, alltså som kanske beställer transporten och så vidare. Då sker avlämnandet när transportören får varan, inte när köparen mottar varan. Så det är en stor skillnad då. Antingen så är det när köparen får det som i första stycket, eller så är det när transportören får varan. Och det har stor betydelse, så ska vi titta på snart. Sen stod det här någonting om leveransklausul, ser ni här. Fritt eller levererad eller fritt levererad, det är typer av standardfraser man kan använda sig för olika
tidpunkten när avlämnandet sker helt enkelt. Jag tänker inte gå in i detalj på det nu. Det kan ni googla lite mer på om ni vill lära er mer om de där standardfraserna. Fritt levererad eller fritt levererad. Lite leveransklausuler. Ja, just det. Andra stycket här förresten innehåller ju en sista meningen där. Om säljaren själv utför transporten så sker avlämnandet först när varan överlämnas till köparen, oavsett geografiskt avstånd. Så här har vi egentligen tre. Egentligen, det är två tidpunkter för när varan avlämnas i de här två styckena. Fast det definieras på tre olika sätt. För det första är då om det är en liten geografisk yta kan vi säga. Då är avlämnandet när köparen får varan i sin besittning. Ett annat exempel på när avlämnandet sker först när köparen får varan i sin besittning, det är att oavsett geografisk yta, om det är säljaren, det är sista meningen här i andra stycket, om det är säljaren själv som kör varan, ja, då sker också avlämnandet när den överlämnas till köparen. I annat fall så har vi resten av andra stycket här, tidigare delen av andra stycket, där alltså avlämnandet sker när varan lämnas till den fristående transportören. Ja, och varför är då avlämnandetidpunkten så viktig? Jo, vad har vi det nu då? Det har vi ju i här, 12. Risken för varan. Bär köparen risken för varan är han skyldig att betala varan även om den förstörts, kommit bort, försämrats eller minskats genom händelser som inte beror på säljaren. Vi stryker under hela den. Alltså riskövergång innebär helt enkelt att så länge säljaren har varan i sin besittning och avlämnandet inte har skett, då har också säljaren ansvar för eventuella skador som uppkommer. Det här kan vi tycka är ganska självklart egentligen. När avlämnandet har skett, då går risken över på köparen. Så att när avlämnandet har skett, då har också den här tidpunkten för, som vi pratade om nyss, 21 paragrafen inträffat, alltså där risken går över till köparen. Och det är vid det tidpunkten som den tidpunkten som man då bedömer varans beskaffenhet vid avlämnandet, vid riskövergången, för att se om varan, felet i varan är ursprungligt eller inte. Vi kan fortsätta här i 13 paragrafen, riskens övergång. Risken går över på köparen när varan avlämnats enligt med avtalet eller enligt 6.7. Så att då var det ju kopplingen till det där vi pratade om nyss med hämtningsköp och transportköp. Riskövergången sammanfaller alltså med själva avlämnandet. Vi skriver här så vi inte missar de här centrala begreppen. Riskövergång. Ett jätteviktigt begrepp. I samband med avlämnande. Så. Jag skriver inte jättebra, jag vet, på den här skärmen. Så. Jag kanske inte skriver svårare i vanliga fall heller, men det är ännu svårare här. Men riskövergång i samband med avlämnande. Jätteviktigt. Ska ta en grej till där faktiskt, tror jag. Här, andra stycket är faktiskt väldigt. Är jag på andra stycket förresten? Ja, det är precis det vi. Första stycket. Andra stycket. Avlämnas varan inte rätt tid och detta beror på köparen eller något förhållande på hans sida, går risken över på köparen. När säljaren gjort vad som ankommer på honom för att avlämnandet ska kunna ske. Ja, har man till exempel avtalat om ett hämtningsköp, och så avtalar man om att köparen ska hämta varan senast
den 21 oktober. Alltså, kommer inte köparen att hämta varan den 21 oktober, utan en vecka senare. Ja, då skulle det kunna vara så att ett fel som inträffar på den här produkten under tiden som dröjsmålet med avhämtningen sker är man skulle kunna tänka sig en situation där risken då har övergått på köparen. Även om avlämnandet som vi tittade på i 6 och 7 inte har inträffat egentligen. Ja. Sen tror jag inte jag säger mer, ni kan titta lite på 14 också om ni vill. Annars så tror jag vi stannar där gällande just riskövergång och så. Tidpunkt för fel i vara. Jag kom på att jag ska säga en sak till här, för det har lite anslutning till det här med tidpunkt för fel och så. Jag sa ju att det är ursprungliga fel som man kan hävda i huvudsak. Det var ju 21 paragrafen. Och att det då bedöms med hänsyn till hur varan är när den avlämnas. Alltså riskövergången. Ni kommer ihåg de här begreppen som jag pratade om alldeles nyss. Däremot så är det så att man kan ju, som jag också sa då, att man kan upptäcka felet senare. Och ändå att det bedöms vara ett ursprungligt fel. Men, superviktigt, reklamation. Utan reklamation så kommer man ingenstans. Man måste reklamera felet. Det har vi i 32 paragrafen. Köparen får inte åberopa att varan är felaktig om man inte lämnar säljaren meddelande eller om man inte lämnar säljaren meddelande om felet inom skälig tid efter det att han märkt eller borde märkt felet. Det här är reklamation. Så att man ska så fort som möjligt reklamera. Om man inte gör det, om man inte reklamerar inom skälig tid. Skälig tid, det är ett begrepp som kan variera. Det beror helt enkelt på omständigheterna i övrigt kring det här. Har jag haft möjlighet att reklamera tidigare så ska jag ha gjort det. Så, har jag varit förhindrad på ett sätt som jag inte kan kontrollera, då har jag inte kunnat reklamera. Då kanske skälig tid är lite längre. Ja. Reklamerar köparen inte inom 2 år från det att han har tagit emot varan förlorar han rätten att åberopa felet om inte annat följer av garanti eller liknande utfästelse. Det här betyder att vi har 2 år på oss enligt köplag att reklamera ett fel. Vi får inte vänta i 2 år från det att vi upptäcker det, för det är inte skälig tid. Men däremot så är det så att vi kan upptäcka ett fel upp till 2 år efter avlämnandet, som ändå bedöms vara ett ursprungligt fel. Möjligtvis så minskar ju sannolikheten ju längre tiden går och så. Och dessutom är det så här att då gör man en undersökning av varan och tittar på, finns det något som tyder på att det är köparen som har förstört varan? Ja, då är det ju inte ett ursprungligt fel. Så det kan ju vara så att rent praktiskt så blir det svårare och svårare att få igenom en sån här. Men man har faktiskt 2 år på sig enligt köplagen att reklamera en vara. Men man måste reklamera inom skälig tid från det att man upptäckte felet. Då ska vi snart titta lite på vad man då kan kräva om det är fel i vara.